God dag på er kära tittare, kära följare. Det här kommer bli en sekunders video för att jag kommer göra så att jag kommer ladda upp en video när jag blir tillgänglig ikväll. Och där kommer jag förklara exakt anledningen till varför min video kan hålla stått still. Där kommer jag förklara exakt allting. Och det här är bara ett snabbt meddelande för att berätta för er som följer med att information om varför kommer senare ikväll, så fort jag blir, fått möjlighet. Och det här är nu en kamera som jag filmar från, så att jag vet inte riktigt hur den här videon kommer bli. Men som sagt, den här videon som jag håller på med nu är bara en kort informationsvideo. Så vi ses kanske senare när jag har laddat upp en ny video. Men som sagt, information kommer ikväll. Under dagen kommer jag vara upptagen, så då kommer jag inte, för att då ska jag träffa min gudmor och lite sådana saker och umgås med henne hela dagen. Så att, men video kommer upp ikväll om varför YouTube-kanalen har stått still. Vi ses då.